jag kan inte riktigt släppa Willem Flussel. Han både retar mig och lockar mig. Häng med här. Hej och välkommen till Fotosnack. Jag heter Urban Anjar. Och jag kan inte riktigt släppa Willem Flussel. Han både retar mig och lockar mig med det han skriver. Och jag kommer att avsluta med en del praktiska tips hur jag tror att man inspirerad av Willem Flussel skulle kunna fortsätta med sitt fotograferande. Flussel skriver rätt mycket om slumpen. Och då blev jag sugen på att titta på hur ser en rent slumpmässig bild ut. Och den tog jag inte med kameran utan jag gjorde den med ett datorprogram på en webbsida, alltså en webbapp. Och det ser ut så här. Varenda pixel är framslumpad. Och jag gjorde en till lite med en annan skala. Så kan det se ut så här. De här bilderna är alltså datorgenererade, inga fotografier, men man kommer ganska nära genom att sätta ISO på max och sätta på kamerahuslocket och exponera en kvart. Jag tycker nog inte det blev så spännande det heller. Men den här bilden innehåller 138 000 bitar. Betyder att den innehåller en massa information. Nej, data och information är inte riktigt samma sak. Precis som sand inte är samma sak som guld. Hittar man rätt sorts sand så finns det en aning guld där. Och så får man tvätta bort, vaska bort sandkornen. Så kan man hitta pytt det är lite guld. Och det är samma sak med data och information. Att man kan ha jättestora mängder data. Och har man rätt sorts data så kan man hitta någon form av information också. Information, det är alltså någonting som lär en någonting nytt. Meningsfullt på något vis. Någonting man borde veta eller vill veta. Och som är begripligt. Data kan ibland vara i en form som man inte riktigt klarar av att tolka. Då behöver man transformera det på något sätt så att det blir begripligt. Kanske omvandla en stor mängd siffror till ett diagram eller någonting sånt där. Om vi tittar på den här bilden igen. Ja, nytt är det ju förstås. För varje sån här bild genererad av programmet blir olika, men man måste verkligen pixelpipa för att se skillnaden. Meningsfullt? Nja, knappast. Det säger inte ett skvatt om världen där ute. Men hjärnan hatar det där meningslösa och hittar på. Jag kommer strax till ett annat exempel på hur vi genom historien har hittat på. Begripligt? Knappast. Så här fanns alltså inte någon information. Om vi tittar upp på stjärnhimlen så är det ju en massa stjärnor strödda överallt på helt olika avstånd och de har inga större samband med varann. Men vi har genom historien försökt att konstruera ett sammanhang, en mening med stjärnorna och se då kanske djur och hjältar och mytologiska vidunder på himlen. I det kaoset av många olika stjärnor på helt olika ställen egentligen. Så data är inte information och information är inte kunskap och kunskap är inte visdom och så vidare. Sen har vi det här, Flussel talar en del om kameran som en svart låda. Och det verkar som han med det uppfattar att det är någonting otäckt och skumt. Men en svart låda är bara ett tankehjälpmedel. Någonting som vi inte behöver ta hänsyn till vad som finns inuti egentligen. Vi behöver inte ens veta det.
Utan vi tar hänsyn till vad vi stoppar in och vad vi får ut. Vi kan mycket väl veta vad som finns inuti den svarta lådan. Om vi tänker oss att du är duktig på elektronik så kan du bygga en förstärkare och du vet precis vilka signaler du vill stoppa in och vad du vill få ut för någonting. Du vill kanske koppla din förstärkare till någon form av signalkälla, en skivspelare eller någonting annat. Och du vill få ut musik. Till en början så kanske du inte är riktigt nöjd. Du byter några komponenter och ändrar och grejer och du lyssnar på förstärkaren och dina högtalare. Men när det har blivit så bra som du vill ha det försvinner liksom förstärkaren och högtalaren och du har rummet fullt med musik. Eller vi kan ta en vanlig strömbrytare. Den är förstås beroende av en massa saker. Vår energipolitik och halvledarteknik och protokoll för hemautomation och meteorologi och europeisk energimarknad och miljöpolitik och kärnfysik och hydrologi och elkraftsteknik. Och i praktiken så kan ju en litet barn släcka och tända en lampa. För vi döljer en massa saker i den där svarta lådan som man inte behöver tänka på varenda gång man ska släcka eller tända lampan. Och det är förstås samma sak med en kamera. Vi har ett motiv som är belyst på något vis. Vi ställer in lite bländare och slutartid och ISO och fokuserar på något visst avstånd och trycker av och ut kommer en bild. Vi kan veta ganska mycket om vad som händer in i kameran, men vi kan också låta bli eller låta bli att tänka på det. Flusser beskriver oss fotografer som jägare och det är väl en ganska bra beskrivning. Och jag kan se det som ganska positivt också om vi jagar med kameran snarare än med kulor och krut. Nu till det praktiska. Vad kan vi göra? Ja, död fisk följer ju med strömmen. Och många tar genvägar genom att använda filter på Instagram. Presets som man kan köpa av någon berömd fotograf. Och vi som plåtar med Fujifilm brukar skryta om Fujifilms filmsimuleringar. Men det kanske inte är rätt väg att gå. Kanske är bättre att låta din hand och dina ögon forma dina bilder. Jag tror det i alla fall. Ska vi bry oss om vad som är trendigt? Ja, kanske om det var just du som startade den trenden. Då ska du hänga på och fortsätta förmodligen. Det är mycket man ska inom fotografin. Ofta är det välmenande råd. Plåta sport med teleobjektiv, plåta landskap med vidvinkel, stativ och trådutlösare och liten bländaröppning. Vi har alla hört om det. Men dina bilder blir rätt lika alla andras bilder på det viset. Tror du det är det Flusser kallar kamerans program? Prova något annat. Kanske rent av tvärtom. Så här. Ta de där 5 bilderna som förväntas av dig och sen kan du go bananas. Jag känner en del som experimenterar med ICM, Intentional Camera Movements. Lång slutartid då att röra kameran medvetet. Andra jag känner använder dubbelexponeringar för att skapa sina bilder. Lomografi började som en rörelse bland unga fotografer i Wien, tror jag det var. Nu är det ett företag som har tagit över namnet. Det fanns en slags manifest för vad lomografi var för någonting. Och jag översätter lite fritt. Ha med dig kameran överallt. Använd den när som helst. Fotografi är en livsstil. Skjut från höften. Gå nära. Tänk inte. Var snabb. Du behöver inte veta vad du plåtar, inte efteråt heller. Regler är för nybörjare. Okej, det här var allt från Fotosnack för den här gången, men vi ses här snart igen. Hej då!